Hur kommer du och Skåneidrotten att arbeta vidare med styrketräning för barn i Skåne? Den stora utmaningen är ju att få kunskapen att sippra ner till de som i sin dagliga verksamhet arbetar med barn. Och jag kan inte åka runt till varenda liten förening och hålla utbildningar. Så det vi gör nu, vi utbildar utbildare. En grupp med spetskompetens som kommer att sprida sin kompetens vidare till specialidrottsförbund, till föreningar och klubbar. Skåneidrotten är en stort regionalt förbund med stort intresse för idrottsutveckling.